jag höll i Obsidian och slog på den skylten när du kollade på mig. Och så slog du mig med din kaktus i handen. Vad tänkte du då? Jag tror bara du köpt Obsidian typ för någonting. Just det, du var rik från förr. Vad sån där Daily Thunderstuff bara. Kom in på servern, Sander. Jag ska se mer. Så får du visa en sak. Ja, joining world. Huh. Ja, hej, jag ska bara få det först. Vad är det? Alltså, fitta och uga på uga. Antal kommer, antal kommer. Jag bara tänker vad folk ropar. Ja. Har vi utkik? Det är som ska köpa på sidan ska alltid hålla utkik för det som man säger ändrar. Ändrar. Har ni något sånt då? Ja. Varför? Jag vet inte, allt det här på en timma typ bara. Ja. TP. Vad TP? Till dig? TP till mig. Det har jag hållit på med senast igår. Går. Vad är det här? Fixar du den? Nej. Eller vad är det? Kan du inte veta någonting av det här? Är det här bara, vet du bara om det här? Nej men alltså det här har jag hållit på med senast. Alltså, alltså det är faktiskt ni? Alltså. Bra, jag realisar vadå? Att ni hade en annan ändre portal? Nej, jag vet vad det här betyder. Jag vet inte ens vad det här betyder. Duplicate. Ja. Ja, okej. Okay. Ja, det här är ganska illegal egentligen. Hur är det stort i det? Är stort i rules? Nej, jag ska bara ha här. Eller kids story till rules? Jag ska bara ha här rules. Varför? Nå, alltså, sakerna, vi har inte fått det funk. Vi har hållit på med så satans mycket, vi får inte funk. Vi vet inte varför. Vad är det en duplicate, typ? Man kan duplicate vad som helst, det är som saken. Eller ju det. Ja, man kan lägga en elytra i en kylk och köra med allting och sen så... Så det finns flera än en report alltså? Ja, det finns 128. 128? Oj. Mm. Ja, men Anton, saker med det här, okej, okay, basically. Så man en åsno, på samma yeah. tick, alltså, det är ju 64, eller 164 tickar är väl det här. Ja. Så om en åsno träffar, om en åsno som är halv HP, träffar lavan och en portal på samma tick, då dör åsnon i den normala världen och droppar alla saker med kästin på med alla elytrar och sånt. Men åsnon dubliceras och får till end också. Då kan man få till end och död åsnon där också. Då kommer han droppa sina käst med alla saker i också. Ja, är det för åsnissar här? Vet du hur svårt det var hänt? Det är legit omöjligt. Och är därför vill ha slimebås igår, by the way. Det här, men saken är att vi har fått det att funka och jag hatar mitt liv. Och jag har hoppat med det så jävla länge och jag får det att funka. Så är uppdateringar. Ja. För direkt oss nu far in hit så bara istället för att träffa man far bara upp ett steg och träffa det här skiten. Så alltså, tycker ni bara innan som hit så är? Ja, exakt. Och han är med att han ska, för oss ska vara en halv HP. Så på samma tick ska han träffa lavan och ändeportalen. Men han får bara upp ändeportalen. Men nu får ni tillbaka bara... Ja, alltså vi måste döda han. Vad tar han ny? Vet du många? Vi blir ju det. Oj, oj, oj. Vad finns här då? Nej, var. Ingenting riktigt. Men jag är det vi har hållit på med. Eller jag har hållit på med mest. Ja. Tyckte du behöver vet. Ja, men det funkar ju ändå. Men jag ska se. Ja, han säger det. Jag vet inte hur jag har inte fått det att funka, kan jag lova.